Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag ska ni få ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል አገዳሲ አካል ድልዩ Och dagens ord det är en viktig person. ኣብ ህይወት ኣዝዩ አገዳሲ አካል ኣሎ I livet det finns en väldigt viktig person. እዚ አካል እዚ ፕሬዚደንት ናይ ሃገርና ይኮነን Och den här personen det är inte presidenten för det här landet eller andra ፕሬዚደንት länder. ናይ ትነብሩሉ ዘለኹም ሃገር ኣይኮነን Det är inte presidenten i det land som ni befinner er i. እዚ አካል እዚ አዕሩኽትኩም ወይ መሓዙትኩም ቤስት ፍሬንድኩም ኣይኮኑን Och den här personen det är inte era vänner eller er bästa vän. እዚ አካል እዚ ማንም ሰብ ኣይኮነን Den här personen det är inte vilken person som helst. እዚ አገዳሲ አካል ኢልናዮ ዘለና ካብ ኩሎም ኣብ ህይወትኩም አገዳሲ ትብልዎም ኣዝዩ ዝበለጸ አገዳሲ Den här viktiga personen som vi kallar, det är inte någon person som ni har runt omkring er. Det här är en person som är ännu viktigare än alla runt omkring er. እዚ አገዳሲ አካል ካብ ኩሉ ኣብ ህይወትኩም የድልየኒ ትብልዎ ነገራት ኣዝዩ ዝበለጸ እዩ Den här viktiga personen, han är ännu viktigare än allt som ni kallar är viktigt för er. ካብ ገንዘብኩም ንላዕሊ Mer än era ካብ pengar, ቢዝነስኩም ንላዕሊ mer än er verksamhet, ካብ ትምህርትኩም ንላዕሊ mer än era ካብ skolgång, ቤተሰብኩም ንላዕሊ mer än er släkt och vänner, ካብ ኩሉ ንላዕሊ እዩ mer än allt. እዚ አካል እዚ መንፈስ ቅዱስ እዩ Den här personen, det är den heliga ande. መንፈስ ቅዱስ አካል እዩ Den heliga ande är en person. አካል እዩ እንታይ ማለት ይመስልኩም ፍቃድ ስምዒት ሓሳብ ዘለዎ እዩ Vad menar jag när jag säger en person? Det är en person som har känslor, tankar och vilja. መንፈስ ቅዱስ ብዙሓት ሰባት መንፈስ ትብል ቃል ስለ ዘላታ ከም ትኪ ከም ደበና ከም ዘይጭበጥ ነገር እዮም ዝገብርዎ Många personer eftersom den har den heliga ande så tänker de att det är som en moln, det är som eld, det är som rök. ገሊኦም ሓዊ ይመስሎም Vissa tror det är en eld. ኖ መንፈስ ቅዱስ ካብኡ ንላዕሊ መንፈስ ቅዱስ አካል እዩ Den heliga ande är mer än en så. Den heliga ande är en person. ገለገለ ሰባት ከዓ መንፈስ ቅዱስ ምንኣስ እግዚአብሔር አቦን ምንኣስ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስን ይመስሎም Och vissa tror att den heliga ande är mindre än Gud Fadern och Jesus Kristus. ምንኣስ ማንም ኣይኮነን Han är inte mindre än någon av dem. ኣብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ ሓደ እዩ Fader, Son och den heliga ande är ett. ኣብ ኣሰራርሓ እዮም ዝፈላለዩ Det är hur de utarbetar som skiljer sig. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ዮሐንስ 14:26 Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 14 vers 26. እቲ ኣቦይ ብስመይ ዝሰዶ መጻናንዒ መንፈስ ቅዱስ ንሱ ንኹሉ ክምህረኩም ዝነገርኩኹም ዘበለውን ከዘክረኩም ኢሉ Och det står, men hjälparen, den heliga ande som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. እሲ ንኹሉ ክምህረኩም ኢሉ ጎይታ ቃል ዳኣተወልናን መንፈስ ቅዱስ እዩ Han som kommer påminna om allt som han har gått in i löfte för oss, det är den heliga ande han pratar om. ምክንያቱ ንኹሉ ስለ ዝፈልጥ Och det är för att han vet allt. እዚ መንፈስ እዚ ብስም ኢየሱስ ይመጽእ Den här anden har kommit med namnet Jesus. እዚ መንፈስ እዚ ከዓ ንስም ኢየሱስ ክትጥቀመሉን ኣብ ኢየሱስ ክትነብርን ዝሕግዘካ Och det är den anden som hjälper dig att leva i namnet Jesus och via det namnet. بخالا أزاراربا ኢየሱስ ንዓኻ ሓቂ ዝኸውን ኢየሱስ ንዓኺ ሓቂ ዝኸውን ምስ መንፈስ ቅዱስ ግቡእ ርክብ ተለኪ Som med andra ord, punkten där Jesus blir verkligt för en del när du har en tillräcklig gemenskap med den heliga ande. ንልብና ንኢየሱስ ክርስቶስ ዝገልጾ መንፈስ ቅዱስ እዩ Den som öppnar vem Jesus är i vår hjärta, det är den heliga ande. እዚ መንፈስ ቅዱስ እዚ እዩ በቲ እግዚአብሔር አምላክ ኣብ ልቡ ኣቆሚጥልና ዘሎ አጀንዳ ክንከይድ ዝሕግዘና Det är den här heliga ande som hjälper oss att kunna leva det liv som Gud har kallat oss till. እዚ መንፈስ እዚ መጻናንዒ ኢልዎ Den här heliga ande är så hjälpare. መጻናንዒ ማለት ኣማኻሪ ማለት እዩ En hjälpare är en som ger råd. ኣብ ዘድልየካ ምኽሪ ኩሉ እንዳመኸረ ክወስደካ ክእል እዩ En som ger dig råd i alla lägen som du behöver. መጻናንዒ ማለት ሓይልና እዩ ማለት እዩ En hjälpare betyder det är en styrka. ኣብ ኩሉ ነገራት ሓይሉ ክኾነና ይኽእል እዩ I alla lägen det blir en vår styrka. መጻናንዒ ማለት ጠበቃና እዩ ማለት እዩ En hjälpare det är en som är advokat för en. ኣብ ኩሉ ነገር ስሌና ክጣበቕ ክእል እዩ En som blir en vår advokat i alla lägen. መንፈስ ቅዱስ ብዙሕ ጥቕምን ህይወትን ኣለዎ Den heliga ande är stor nytta i våra liv. ምዝ መንፈስ ብሓቂ እንተተፋሊጥና ህይወትና ክቅየር እዩ Och om vi verkligen lär känna den heliga ande så kommer våra liv förändras. ብዙሓት ስለዚ መንፈስ ሰሚዕና ጥራሕ ኢና Många har hört endast om det här anden. ብህይወትና ግን ኣይረኣናዮን Men vi har inte fått se det i våra liv. ምርኣይ ንዕኡ ይበፃሕናዮን Vi har inte kommit till den nivå där vi får se ኢቨን den. ክርስቲያናት ማለት እዩ Även kristna pratar jag om. ኣገልገልቲ ኸማን Även tjänare.
ብዙሓት ተዛሪቦም ይመስልዩ Många har pratat om den heliga ande. ውሑዳት ግን ንዕኡ ሪኦም ገሊፆም እዮም Men det är få som har fått möta honom och visat vem han är. ናትና ዘበለ ነገር ዝቕየር ነዚ መንፈስ ተሪእና እዩ Allt som är vårt, när det förändras det endast när vi får tag på den heliga ኢዮብ ande. 42:5 Om vi går till Jobb 42, vers 5. ብሰማዒት እዝኒ ብዛዕባኻ ሰሚዐ ነይረ ሕጂ ግን ዓይነይ ብርግጽ ሪኣትካ Det stod förut hade jag hört talas om dig, men nu har jag sett dig med egna ögon. ሪኢኹም ኢዮብ ብሰማዒት እዝኒ ብዛዕባኻ ሰሚዐ ነይረ ኢልዎ Jobb sa att han hade hört talas om honom tidigare. ሕጂ ግን ሰሚዐ ጥራሕ ዘይኮንኩስ ርኤካ ኢልዎ Men nu säger han, jag har inte endast hört talas, nu har jag fått se med egna ögon. ናይ ብሓቂ ምስ ኣምላኽ ተራኺቡ እዮም Han fick en personlig möte med Gud då. ድሕሪኡ ዘሎ ናይ ኢዮብ ታሪክ ተንቢብኩሞ ኣምላኽ ብዕፅፊ ባርኹ ኢሉ Och om ni ser fortsättningen efter det Jobb har sagt, då ser ni att Gud har välsignat honom med dubbelfall. ምክንያቱ ብሓቂ እሱ እንተረኺቡካ ብሓቂ ምስኡ እንተተፋሊጥካ ብበረኸት ኢኻ ትነብር Och det är för att om du verkligen får tag på honom, möta honom, du lever i välsignelse. ነዚ መንፈስ ግዜ ንሃቦ Låt oss ge tid för den heliga ande. ነዚ ኣካል ንፍለጦ Låt oss lära känna den här personen. ሽዑ ናይ ብሓቂ ክርስትና ክነብሩ ኢና Då kommer vi verkligen leva det kristna livet. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.